Efter ett dopp i sjön så är det dags för lite pasta igen. Och mat utan tak. Och vi har lite kvar av vinet och vi gör på sydeuropeiskt vis som italienarna. Bland annat att vi tar ett vanligt glas. Vi håller inte på joller så mycket. Och så hälsar vi alla välkomna till mat utan tak. Idag kommer vi göra en tortiglianipasta med en pepparsås och soltorkade tomater. Det kommer bli väldigt enkelt och väldigt gott. En vegetarisk pasta. Som i många såser så är ju schalottenlök bland den viktigaste spelaren. Så att vi börjar med den. Så får den grunda vår sås. Tillsammans med vitlöken heter det. Och så hackar man den hyfsat fint så att man inte behöver bli så orolig om man får en liten bit schalottenlök. Det heter inte charlottenlök, det heter schalottenlök utan R. Inte charlotte, utan schalott. Jag har lärt dig det. Vitlök. Par tre kanske. Till pepparsåsen. Har vi en liten pepparblandning där. Vitpeppar och svartpeppar. Kanske någon kryddpeppar. En liten blandning. Mortla den. Alltså peppar, det är livets gåva. Jag önskar jag kunde skicka lite doft genom rutan. För det är magiskt. Vad fan? Mitt krav på er. Återigen, träslevar, ingen plast. Tjenare. Det är fantastiskt här. Även om måsa kanske inte är favoriten, men... Sen ska vi börja låta löken svettas, vitlök och schalottenlök med lite smör. Vi hackar upp de här fantastiska soltorkade tomaterna. Dra i lite vitt vin och därefter grädde och pepparn också. Först. Vi får dansa lite där. Vi med löken. Glömde jag säga, men vi får tomatpuré. Jag vill inga om jag glömde säga det, nu vet ni. Ett par matskedar kanske. Då låter vi den komma här. Vi tar de här. Nu får vi nog fan vika upp lite här. Tar vi den här. Det här fantastiska soltorkade tomater. Det är magiskt, det ger ju ett djup i maten. Tar vi pepparn. Och sen tar vi soltorkade tomater. Ja, det är lugnt det farsan. Filma farsan nu. Fan är ju, jag tittar på en gräsuppklippa. Uppsamlad. Det är blyg nu, helt plötsligt. Mitt vin. Vad sa du? Det är trevligt där borta också. Ser ni där? Jävla trevlig uteplats. Både uteköks, matavdelning där. Fast nu står det en pizzaugn där. Det blir pizza snart hörni, ska ni se. Det blir pizza snart. Och så här har vi lounge-delen. Där kan man sitta med en GT på kvällarna. Och mysa som bara fan alltså. Och så har ni sjön utanför då. Det är en jävla dröm här. Helt enkelt. Fan vad gott det här kommer bli.
Sen skickar vi grädden. Halv liter ungefär. Som alltid så har jag aldrig recept, utan allting görs på uppstuds. Ta lite inspiration från hittan och dittan och sen så evolveras det på vägen. Nu har evolutionen blivit den att vi ska bryna de här i oljan från de soltorkade tomaterna. Och så toppar vi allting med just svampen. Det kommer bli jävligt bra. Gyllenbrun, härlig, lite rödfärgad av tomatoljan. Sjukt bra, kör! Jag har inte gjort någon egen buljong utan knorren går i. Tar vi den här rackaren. Ska vi fräsa på våra fantastiska svampar här. I den här oljan då som blir över. Och då kan vi ju, behöver vi inte snåla med den. Sen tar vi två vitlökar, dunkar till dem, så får de också gå med. Stå mot en het vägg och laga mat. Vad mer kan man begära av livet? Inte mycket. Pastan ska i snart. Vitlök. Pastan. Vi kör i resten av oljan. De blir så fantastiska, de här, alltså svamp överlag. Det blir så fantastiskt när man steker dem i olja. De blir alldeles gyllenbrun liksom. Framförallt med den här som har lite rodnad i sig också. Lite temp här. Och så glömde jag såklart salt. Salt i pastan. Så mycket ska ha. Pastan ska såklart bli al dente. Vi har lagt ihop allting tillsammans såklart. Och så sen lastar vi på. Spelar du fotboll, Olle? Det här är extremt. Spelar du fotboll någonting annat? Ja. Champinjoner. Sallad. Nej då, problemet är om man... Lite olivolja. Vi tar lite... Gräslök. Såklart. Där har vi den. En pasta med soltorkade tomater och champinjoner. Vi håller ju nästan på glömmer. Parmesan för guds skull. Av allting. Där har vi den. Tortiglioni med soltorkade tomater och champinjoner. Hoppas det smakar. Vi ses. Hej då. Vill du ha mer? Vill du ha mer mat? Det här skulle jag ha haft med. Fick du med det? Bra.